Trakasserier, till och med mordhot. Våren har varit jobbig och otäck för Jesper Jansson efter flytten från AIK till Djurgården. Rena förföljelsen. När han ikväll ställdes mot sin gamla klubb och öga mot öga med Black Army var det med hjälp av personligt polisskydd. Jo, jag har ju pratat med polisen och de har berättat lite på hur upplägget ligger så här, inför matchen. Och att det är lite extra bevakning. Han bytte fotbollslag. Då tvingades han också flytta till hemlig adress och skydda sitt personnummer. Ibland undrar man ju vad man sysslar med egentligen. Det gör man. Det är ju inte så att jag går omkring och gömmer mig, va? Men jag aktar mig för vissa ställen och åker kanske inte tunnelbana själv. Inför matchen mot gamla klubben, vad har du haft för tankar? Klart man är orolig. Det kan bli lite som tjuren Ferdinand kanske. Man går in och så vågar man inte gå ut på arenan. Jesper vågade sig in. Glåporden haglade. Han var hårt bevakad överallt. AIK öppnade derbyt offensivt. Tjärdi i första minuten. Längs mållinjen. Djurgårdens bästa period var i halvlekens mitt. Zoran Stojcevski en halv fullträff. Och före AIK-aren, Bosse Andersson, också nära. AIK med Råsunda sjukan, spelövertag utan mål. Tjärdi igen. Före djurgårdaren i AIK, Christer Nordin. I stolpen, på returen, Patrik Englund 1-0 efter 39 minuter till AIK. Också efter 90 i Jespers värsta fotbollsmatch. Det satt i, alltså. Man kan inte slappna av riktigt. Är du över nu? Förhoppningsvis. Nu är det bara fotbollen som gäller. Så jag är så trött på det här, så det är inte sant. Alltså.